han var synnerligen enkel att vara producent för. Det vill säga, han hade allting färdigt. Allting var klappat och klart. Manus, skivor, vilken ordning de skulle komma och så vidare. Han var synnerligen professionell. Så länge jag kan minnas har jag alltid varit intresserad av swingmusik med amerikanska storband. Därför så var varje onsdagskväll klockan 10 helig. Då fick man inte missa Smoke Rings i radions P3 med Leif Andersson. Och det gjorde jag sällan under 80-talet. Med glaset fyllt av röd martini on the rocks och vakenförpackade Balsens salta jordnötter så var det en högtidsstund varje gång radion slogs på. Jag lät mig insvepas i ett musikaliskt, nostalgiskt töcken där Leifs karaktäristiska stämma blev som ett med den musik han presenterade. Leifs kommentarer blev till mer än prat och information. De förvandlades istället till en slags blåtonad poesi som berörde mig djupt. Leif Andersson, han var jazz, en inkarnation av den musik han spelade och älskade. Men vem var då mannen bakom den mörka, lätt hesa rösten? Det ska jag försöka ta reda på i den här filmen. Leif Rune Andersson var en legendarisk radioman och musikjournalist. Han föddes 1925 i Malmö. På grund av en misskött halssjukdom i unga år så var Leif Anderssons röst hes och mörk men också spännande och kom att älskas av den stora radiopubliken. Han blandade sin skånska dialekt med uttryck på engelska. Och det står någonstans att Leif snappade upp amerikanska fraser från diverse jazzskivor som han sedan använde i sina program. Men det är få som vet att Leif var mycket beläst och att han helst läste en rad favoritförfattare som till exempel Raymond Chandler på originalspråk, det vill säga engelska. Han fick sitt smeknamn när han 1960-1999 ledde programmet Smoke Rings i Sveriges Radio, där han presenterade mjuk, melodiös jazzmusik, främst från swingepoken i USA. Han uttryckte sig sparsamt och lät verkligen musiken stå i centrum. Man hade ju en väldigt stor lyssnarkrets. Inte bara då av jazzdårar som jag, utan väldigt många olika sorters människor som lyssnade. Och en del var det någon sorts kvällsatmosfär eller kvällsljud, någonting man hade i bakgrunden. Det var något varmt och tryggt i det där. Stämningsfullt. Och här i program 3 kommer nu Smoke Rings, Swing & Sweet med Leif Andersson i Malmö. Hallå där, music lovers. God evening. Vi ska börja lite ovanligt ikväll, nämligen med en ballad. Till och med en ballad med sång. Det är faktiskt en request för ett gammalt Jimmy Lansford-nummer som säkert många veteraner känner igen. Som andra sidan på Margie. Men det här är inte det gamla 78-originalet från 1937. Utan en inspelning från 1940. Men arrangemanget är detsamma. Och likaså sångaren Dan Grissom. Like a ship at sea. Why, I'm like a ship at sea that's lost in the rain.
I'm rocking, I'm reeling, I'm searching in vain. I'm trying hard to find the girl that once was mine. Then I'll be happy again. Det berättade jag ju för Leif 2 dagar innan han dog. Att jag sa till, är du medveten om att ingen har gjort så många program som du? Du har slagit farbror Svens barnens brevlåda med ett säkert program. Oh fan, sa Leif. Men jag sa han inte. Vad som fascinerar mig med Leif Smokerings Andersson, det är hans uthållighet och entusiasm för det han brann för. Hur kunde han hålla på så länge som 39 år och göra 1786 entimmesprogram? Tänk bara på hur många skivor han måste ha spelat under årens lopp. Även om många spelades flera gånger så måste det ha blivit närmare 30 000 stycken. Vad fick han tag i alla dessa? Vad drev honom? Vad sa radioledningen? Vad sa hans publik? Hur var han som person? Var han gift? Hade han några barn? Har han jobbat med något annat? Hade han någon älskarinna? Hur började hans intresse för swingmusiken? Och gjorde han någonting för tv? Alla de här frågorna ska jag söka svar på i denna dokumentär. Rosemary Clooney singing och Nelson Riddle svarade för Valley Swinging Accompanying Some of These Days. Tack för ikväll. Vi kommer tillbaka nästa vecka. We hope. May some more sweet and swinging music for your listening pleasure. Till dess, good night.